För att spela in så håller du ner powerknappen på höger sida tills den tänder upp. Och sen ska vi vänta en liten stund. Det första du ska titta efter är om det finns tillräckligt med batteri. Och det är den lilla symbolen där. Och just nu i den här maskinen så är den helvit. Det betyder att batteriet är fullt. Om inte så är det dags att byta batterier. Och de är två helt vanliga AA-batterier som du sätter in där. Det är inte uppladdningsbara batterier, kan man bara veta. Så. För att börja spela in så trycker du in REC-knappen i mitten här. Och då börjar den blinka. Och observera att just på den här maskinen så börjar den inte spela in bara för att du har tryckt in den en gång. Utan här är det meningen att man ska hinna titta så att mikrofonen tar emot signaler. Och det ser man genom att de här två staplarna rör sig ganska så kraftigt när jag pratar. Skulle de inte göra det så går det att justera dem upp eller ner med plus och minus på inspelningsnivån här på vänstersidan. Men för att verkligen börja spela in på riktigt så att säga, så trycker du ner samma knapp igen så att den lyser med ett fast sken. Och då kan man också observera att sekunderna börjar ticka här uppe. Så det är väldigt viktigt att du tittar efter det, att sekunderna börjar ticka iväg. För då kan du vara säker på att den spelar in. Om du skulle behöva pausa mitt i inspelningen så kan du trycka på den där uppe. Så börjar den blinka igen. Och för att då fortsätta inspelningen så trycker du samma knapp igen. Och då ser vi att den lyser med ett fast sken återigen. För att helt stoppa din inspelning så trycker du på stopp här nere. Så. Och för att överföra filerna till datorn så tar vi fram USB-kabeln och letar upp den lilla delen av kabeln, den lilla kontakten som ser ut så. Sen öppnar vi luckan under till och stoppar in kontakten där. Sen tar vi den andra delen och stoppar i datorns USB. Och sen så kommer det upp så småningom att vi kan välja här öppna mappen för att visa filerna i utforskaren. Så vi gör det. Och då ligger den filen jag har spelat in här. Här kan du då ta och högerklicka på den och sen så kan du välja klipp ut. Och sen kan du gå till skrivbordet till exempel. Så högerklickar du på skrivbordet och där väljer du att klistra in. Och då har den flyttats från detta fönstret, alltså från maskinen in till din dator. Och vitsen med det är ju att maskinen då blir tömd från information när du lämnar tillbaka den igen. Så är den ju redan tömd då. Två saker till kan vara bra att nämna. Det är att om du inte vill överföra via USB och du har en kortläsare i din dator som kan ta den här typen av SD-kort, så kan man göra så också. Och är det så att du har dåligt med batteri och du befinner dig någonstans där du kan köra via ström, så finns det en medföljande strömadapter som ser ut så. På höger sida på apparaten så stoppar du in strömmen där och sen så gäller det att koppla den här till strömuttaget med den sladden som följer med i väskan som ser ut så.